Adam är tillbaka med ett nytt spel på kanalen och idag kör jag lite Killstrain. Jag har ingen aning om vad det är för spel, men jag har spånat in här och jag är en gigantisk gubbe. Och jag antar att vi kommer mörda någonting, för det är Killstrain. Vi måste mörda. Okej, så vi ska följa vägen. Vi gick upp till level 2 för ingenting. Jag antar att det är nice. Okej, det är dags för mig att slakta någonting förhoppningsvis. Vi får helt enkelt se. Yo, careful, the strain around the miner, strain is near, bla bla bla. Okej, så det är monsterna det där. Bra att veta, damen, bra att veta. Okej, låt mig elda upp de här nissarna som ingenting. Oh yeah, smakar vi eldkastare? Vill du också smaka? Varsågod. Jag har eld till allihopa, det är inga problem. Ni kan alla få smaka, vi har fler grejer också. What the fuck? Vad händer där? Okej, vi gick upp i level samtidigt som vi dog. Hur går det ihop? Okej, så man får inte krypa över det där. Bra att veta, väldigt bra att veta. Vi har massor med specialgrejer här. Molten Barrage, vad fan är det för någonting? Ta den där. Oh jäklar, det var granater det. Vill du ha mer granater? Du får vänta en sekund. Så där, varsågod. Fuck yeah, oh shit. Jaha, okej, vi ska förstöra mer pods här. Det här kommer gå, oh nej, fel håll. Vänta, ni får snart en granat på er, varsågod, här ska ni få. Haja! Kom igen! Åh, monster, hur känns det nu? Smaka min eld, nissehultar! Jadå! Nice! Now stand the circle by strain miner to capture... Okej, så nu ska vi fånga det här stället. Grymt! Loppet tar det här, det är mitt nu. Det är mitt. Jesus Christ, vad stor den här gubben är. Kolla på honom, what the fuck. Jag är hälften robot också. Så har jag en eldkastare, kan det bli bättre än så? Jag är redo för att döda saker, det kan jag säga på en gång. Nice, jag lyckades. Nej, det kommer fler mutanter. Låt mig ta hand om dem med eldkastaren. Eller granater, varsågod, bitch. Brain up. Er tid är över. Ni kan inte göra någonting. Jag kommer stoppa er. Jadå. Okej, vi måste förstöra mer här. Nu jäklar. Åh, oh, Jesus Christ. Åh, oh, Jesus Christ. Vi måste förstöra de här podsen. Förstör dem. Ja, jag vet. Jag håller på just nu, gubbe. Jag har inte riktigt tid. Åh, oh, Jesus Christ. Det är en till vi måste sabba. Kom igen. Spräng skiten. What the fuck? Så ja. Nu! Yeah! Vem lyckades nu? End the mission at the base. Okej, okay, så jag antar att vi ska tillbaka till basen nu. Vi lyckades. Enkelt uppdrag. Vi dödade lite monster. Vi sprängde lite skit. Vi gick upp till level 6 av någon anledning. Det gick bra. Help not coming. Det är lugnt. Jag behöver ingen hjälp. Jesus Christ. Vi lyckades. Grymt. Det var inga problem för mig. Jag hade eldkastare och robotarmar liksom. Kom igen, vem kan stoppa mig? Den här gubben är väldigt mycket smalare och väldigt tanig. Vad händer med min gigantiska gubbe? Jag vill ha mega robotarmar igen. Vad händer med det? Okej, okay, clear the path to drop using... Okej, okay, nice. Destroy the strain. Nu jäklar. Åh, oh, vi har pistoler nu. Smaka på det här. Oh yeah, bitch. Jag är gunslinger number one. Kom igen, dö, tack. Dö. Hur mycket ska vi behöva skjuta? Det är såhär 40 år senare, jag skjuter bara en. Okej, okay, vet du vad? Ta den här, ta den här. Hoja! Okej, okay, det var ingen bra idé, vi tappar as mycket liv. Jag kan göra frontflips. Vad fan är det här? Urban camo. Okej, okay, det gjorde ingenting. Det här tog typ ingen skada ju. What the fuck? Nej! Kryp bort! Okej, den här gubben är ju sämst. Allvarligt. Så. Yes. Du är körd nu, mister. Han är inte ens en mister, han är fucking monster. Men han är körd i alla fall. Vi fortsätter en till att förstöra. Det är bara du kvar, Nissehult. Har du några sista ord? Nej, det har du inte, för du säger inget. Du kan inte prata, din bitch. Det är bara ett monster som förtjänar att dö. Och nu är det över. Vad var det jag sa? Nu är det över för dem. Jadå, vi klarar det. Fuck yeah. Okej, okay, kom och hämta upp mig. Jag lyckades.
Alla monster är döda. Eller ja, det är en kvar, men vi skiter där, det är dags att fika nu. Det är dags att fika, glöm det här monstret. What the fuck, hur kunde du? Okej. Jag antar att fikan skippar vi, vi dog. Blir ingen fika, glöm det. Nu kan absolut inget stoppa oss. Okej, mech suit. Oh shit. Yeah, jag är fucking Terminator nu, bitches. Kom och möt mig, era monster. Ni har inte chans. Jag är en gigantisk plåtman. Stoppa mig ifall ni kan. Let's go. Yeah. What the fuck? Det gick sönder redan. Eller? Vad hände med min plåt? Min plåt direkt var hur cool som helst. Jag kan inte bara ta den ifrån mig. Okej, okay, jag antar att det är slut för det. Vi får döda den här lilla nissen utan plåt. Armor, det borde gå ändå. Så där, nu är du borta. Så där, är ni nöjda nu? Jag har dödat alla. Alla är döda. Kan vi fortsätta nu? Skulle vara nice. Return to the stray miner to leave. Aha, vi ska tillbaka, okej. Okej, jag antar att uppdraget är slut för idag, grabbar. Vi lyckades. Det var coolt ändå. Jag önskar kunna köra lite mer med min plåt direkt, men man kan inte få allt. Vi lyckades med uppdraget, det är det som är det viktigaste. Kom igen. Vi lyckades. Det är Nemas problem, ass. Vi fick vara Terminator för en dag i alla fall. Eller ja, för 2 minuter. Oh! Vi får börja som plåtgubbe nu. Yes! Jag är redo. What the fuck har jag för vapen ens? Och det här verkar ju grymt. Det här vapnet verkar grymt. Jag är redo. Det verkar som en kanon. Vi har en kanon eller någonting. Okej. Okay. Nu är jag klar. Oh shit, vad fan är du för något? Det där är inte okej. Okay. Det där är inte okej. Okay. Det är 2 stycken fucking minigunsgubbar här. Vad är det här? Jag kan ju inte börja med 2 Terminators på mig. Det där är inte ens... Ja, ja. Nu är jag redo. Ska vi se vad för specialgrejer här. Vi har någon form av laser alltså. Den verkar inte superbra. Vi får se. Ta den. Ta den. Nu jäklar mech. Nu då. Oh shit bitch. Det är över. Det är över. Oh, jag har en sköld också. Vad ska det göra nu? Har du varit ägd? Hur känns det? Hur känns det? Är du glad att du är robot eller? Nej, just det. Det är en kvar. Vi måste ta honom också. Vi kan inte stoppa mig nu. Har du sett vad jag har på mig eller? Okej, okay, mech-suiten. Aha! Jag har en sköld. Rocket. Raketerna, använd raketerna. Nej, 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 nej. Du ska inte ta mig, du ska inte ta mig. Fuck, de spårar ju upp igen. Hur kan det vara? Det är för många robotar. Det är för många robotar. Vi gick upp i level, yes. Jag vet inte riktigt vad det här gör ens. Okej, okay, vi måste destroy the second lane gold. Oh shit, vi ska förstöra en guld turret. En sån här guld minigun ska vi sabba. Hur fan ska vi kunna göra det? Okej. Okay. Vi behöver vår mech suit i alla fall, det vet jag. Jesus Christ. Yeah, demolition man. Okej, okay, vi möts igen, plåt Niklas. Kom igen, kom igen. Yes. Yes, vi lyckades. Okej, okay, nu ska vi till guld turret. Okej, okay, destroy the gold base. Åh, oh shit, guldbasen. Dags för guldbasen att dö. Åh, oh shit, vad mycket liv den har. Okej, okay, mech suit. Nu är vi redo. Yeah. Kom igen, sköld. Du har inte chans nu, Mr. Plåt Niklas. Den försvarar sig ju inte ens. Vi kommer ta den lätt som helst. Yeah, hur känns det nu? Ditt öde är snart här, det är bara att acceptera det. Du kommer dö, det är bara acceptera. Varsågod. Varsågod, säg godnatt. Säg godnatt, vi segrade. Fuck yeah. Jäklar vilken explosion. Okej. Okay. Så det där var intressant. Ja. Yeah.